Så förändras succéprogrammet, Marco Irma, orden om nya säsongen, en tur till. Marco Irma är programmet som tog både tittarna och kritikerna med storm när den första säsongen hade premiär i början av året. Planerna för säsong 2 är i full gång och den nya säsongen väntas ha premiär i början av 2024. Och det väntas bli en annorlunda säsong gentemot tidigare. Marcolio, Lehtosalo är kanske mest känd som musikartist. Han slog igenom i slutet av 90-talet med musiken och blev snabbt en stor stjärna. Genom åren har han alltid varit i ropet och synts till i en mängd olika sammanhang. Marco har många strängar på sin lyra och kan titulera sig som låtskrivare, artist, skådespelare, komiker samt programledare i både radio och tv. Det är framförallt på senare tid som vi har sett Marco i allt fler tv-sammanhang. Bland annat var han en återkommande deltagare i programmet Bäst i test. Mor och sons tv-succé. Nu senast har Marco, tillsammans med sin mamma Irma, fått stor uppmärksamhet efter deras gemensamma reality-program Marco Irma. I programmet så hjälps de åt att bygga ett hus åt Irma. Deras fina relation tillsammans med mamma Irmas karismatiska personlighet gjorde programmet till en riktig tittarfavorit. Marco Irma vann även pris på årets Kristallengala för bästa realityprogram. Så blir säsong 2 av Marco Irma. I våras så stod det klart att det skulle bli en till säsong av det hyllade programmet. Men tidigare har man varit hemlighetsfull med vad temat för den nya säsongen skulle vara. Nu har det dock kommit till ytan om vad som kommer att hända i säsong Kaksi, som är tänkt som en blinkning till det finska arvet. I den kommande säsongen, som ska börja sändas i början av nästa år, så åker Marco och Irma ut på en resa tillsammans. Det ska nämligen utforska sina rötter, vilket ska bli oerhört intressant att se. Vi tar en tur till Finland och åker dit jag föddes och där mamma har vuxit upp, säger Marcolio till TT. Vi åker även till Norrland och hittar på en massa roliga saker, fortsätter han.